tänkte jag göra video när jag visar när jag bakar muffins. Och nu har jag sett på ugnen och allt. Och jag har... Det stod att man skulle smälta smöret. Så att jag har smält allt smör. Ja, och i den här bunken tänkte jag blanda allting. Så ja. Här på min mobil har jag ingredienserna och så här, för det står för steg, steg vad man ska göra. Och så här små svar. Blanda mjöl och bakar och allt. Okej, nu ska jag ta fram mjöl. Som ligger i den här lådan. Sen står det man, och jag har vetemjöl. Och så socker, strösocker och allt. Yes. Krydda. Lite bav. Mjöl bakar. Aha. Okej. Vetemjöl. Vetemjöl. Bakpulver. Jag har ingen aning vad vi har det här. Pulver, bakpulver. I alla fall. Där. Så, bakpulver och sen kaka och ost. Eller? Ja, kaka och ost. Så nu håller den på att smälta. Yes. Och om du undrar vem det är som filmar så är det min kompis som står bakom kameran. Ja, och det var det man skulle blanda. Och det är det. Yes. Yes, så. Och den här boken är den här boken. Och om ni undrar varför som håller på och skriker bakom mig så är det min lillebror. Så. Yes. Nu skulle jag blanda mjöl. Ska vi se hur många deciliter. Ja. Jag ringer till mamma. Ja. I alla fall. Där ringer till mamma. Ja. Och så, ja. Just nu så fick jag min kompis gå iväg. Ja, så vi tar 2 deciliter vetemjöl. Vänta. Ja. Har du käkat upp alla popcorn? Ja, bra. Ja, i alla fall. Det ska ta 2 deciliter vetemjöl. Aha, jag tror du kunde ha popcorn i din goda kaka. Jag ska ta en kaka. Ja, mamma. Och kan du ta in Maddox nu bara? Ja, vi har gjort det. Jag sa att det var en helikopter i sängen. Du kan ta upp iPhone och filma. Okej. Och då har vi alltid 2 deciliter vetemjöl. Så där ligger vetemjölen. Jag ska bara förlåta att jag pratar lite så här. Så var det bakpulver. En tesked. Här ligger tesskedarna. Så. Eller så ligger de här. Vi har lite bullar och bullar med tesked. Här har de inte heller. Då ligger den här. Tror jag. Ja, det gör den. Det är matkort. Fast vi tar matkort. Så tar vi det. Vänta lite bara. Ja, och då tog vi bakpulver precis i. Och 4 matskedar. Vänta. Ställ upp den bara. Nej. Du kan inte filma. Här måste vi stänga av för nu ska den stå och svara. Och vad stod det? Det där mat... Ja. Och det stod 4 matskedar kakor. Så vi börjar ta den här lilla.
tänker jag. Ja, det här är typ två. Det blir bra. Ja, så nu har vi lite kakaon och det blev till slut. Precis slut och nu har jag blandat det som man ska blanda. Sen så står det att man ska sikta ner kakaon. Okej. Vi blandar väl lite här med slitter bort så vi ska hämta i den här. Vi kan komma lite framåt. Vi ska ta den här. Och så tar vi slitterbotten. Eller, man måste inte ha slitterbotten. Man kan ta en lite sån här smärkning. Det går bra. Så blandar vi lite här. Och så kan man göra så att det blir så här lite så att det finns lite vitt kvar eller brunt kvar. Så vi liksom har blandat in till vanligt eller vad man säger. Så vi verkligen har blandat in av. Så. Nu tror jag det ser bra ut. Yes! Och då var det klart. Och nu står det blanda en mjöl bakom och sitta ner och höra. Där. Dela det frysta. Tjusbären är halvår rak. Va? Vänt ner. Det skiter vi. Vi spägg socker, vanilj och saltet. Kan vi spägg ägg, socker. Vi spägg ägg, socker. Nu ska jag hämta en bunka här. Så det så den här bunken och nu ska vi bara försöka få bort det här så att jag får lite mer plats för att det jag använt av det här. Och du stod ju vispa ägg hoppas jag var. Och ja, det hade vi. Då ska vi ta några ägg. Wow. Kan ni se en gurka? Ja. Och herregud, det här läckte det. Nej men fyra ägg tror jag just nu. Det är lite bara barnbordet. Ja. Ska vi se hur många ägg det var. Två ägg. Så där är ett ägg i, så ska jag ha ett till ägg. Yes. Nu har vi två ägg i. Och nu ska vi ta... nu ska vi ta socker. Eller? Så mycket. Nej, just det, jag hade ett. Yes. Och där har man ju hyggligt vetmjöl. Så tar vi lite vetmjöl från den. Så står det två och sen lite. Vänta, jo. En. Jag bara, vänta. Ja, nu står den bakom det. Då står det mer. Socker, vanilj. Socker, fast jag har tyvärr inte vanilj. Skulle. Jag har tyvärr inte vanilj. Grej, så jag tar vanilj. Det här är jättegod med den. Så tar vi lite slut av den.
Så, och här är sockret, två ägg, två deciliter socker, lite vanilj i och lite salt skulle man ha i. Så vi tar ungefär en. Kör lite så här, lite socker så, eller salt så. Får ta lite kanske. Bra, eller vi kan ta den så här. Kan jag ta den här? Så tar vi lite. Så tar vi droppa liksom. Så, och sen saltet. Så tar vi den här. Yes. Och nu ska vi ta i varmbland. Den här lilla. Nej, vad gör jag? Jag vet inte. Jag ska bara försöka få bort lite grejer här så att jag inte skvätter ner allting här. Så ska vi gå till andra sidan och sätta inte bara sladden. Sladden. Här. Och så ska vi ta den här. Börja blanda. Nu ser det ut så här. Och det stod att man skulle blanda det förtid. Det ska vi göra. Ja. Gör vi det. Perfekt. Ja, så gör jag alltid för att jag ska smaka. Ja, och så får vi låta den rinna lite bara. Och hoppas vi har läst rätt nu bara. Här. Mjölblandningen och smörismen. Ja, det här låter jättekonstigt. Den här i gränserna. Hon har tagit fram den, så jag vet inte om det här är rätt. För jag har aldrig varit med att blanda. Det här är ju vad finns. Jo, det kanske man har. Och jag vet inte vad jag ska göra med den här nu. Och fast den här ska man... Jag tror man ska blanda den där i. Ja, Julia har fått ta över det. Jag kan filma henne för hon kan lite bättre det här på det här. Då kommer vi att... stod det inget mjölk i receptet? Nej. Eller jag är lite... Kolla. Men då kör vi. Då ska vi blanda i den här smeten så kommer vi hälla i. Fast jag vet inte hur vi ska tänka för att det där, egentligen ska den där i den där bunken. Skitigt så. Okej, för då kan man börja med att hälla i lite smöret. Ja, hon får filma här. Ja. Och så får man försöka blanda. Den där jag undrar om jag kommer fick prata, inte att ta över, men... Ja. Hörru, ja. Gjorde du lite fel då? Ja, men det gör inget så. Jag ska
Jag vet att man ska pröva lite i taget. Jag vet. Fast jag kör lite hullerbulle. Den här, jag vet inte om det här kommer bli något, men man hoppas det. Jag vet inte om man ska blanda, men... Och så den där sen också. Alltså, det här kan bli fel. Ja, fast alltså... Jul, hon tog upp något jättekonstigt recept. Kan vi sätta den här? Det här var nog för lite smör. För det här är jättelite smör. Vägde du innan? Nej, man behöver inte. Hur ska man... Jag tog hela smör. Rimmar, ska jag... Kan, kan jag sätta den här? Vilken? Nej, men du måste hänga med. Eller ta med. Vi hade några lite mer smör. Man kan ta sån där. Går det? Ja, sån kan man ta. Det kanske går. Så gjorde vi. Den här inte hade. Sån kan man ta. Så lite. Alltså, lite mer. Mm. Vi ska in den där också. Det blev inte mycket, men... Nej, fast... Den fast nej, men det kommer bli mer sen. Den här ska jag också. Ja, dela i det. Okej. Du får försöka filma nu. Ja, jag gör det. Du får filma i bunken nu. Okej, det räcker inte så mycket åt gången. Det blir typ bara typ i vanlig. Om man vill ska man ha lite kakor. Oh my god, det ser fan gott ut. Ser det gott. Oh, filmar du i bunken? Mm. Bra. Och just nu ser det ut så här då. Det ser inte jättegott ut, men jag tror det faktiskt är gott. Men ja. Och du kan hälla i... Oj, herregud. Jag kan hälla i så. Filma i bunken nu. Så, nu har vi slått. Det är jobbigt att filma, känner jag. Mm. Yes. Så. Och hon kan försöka lite av det. Så kan vi ställa och göra det. Här tänker jag då. Vänta. Kan jag ta slipper? Kan jag ta den här? Vilken? Hoppas ni ser nu. Jag smakar på sin. Yes, och nu ska vi bara blanda den här smeten. Yes, och just nu är det väldigt stor smet. Men ja, och gott. Jag tänkte vi smakar lite. Så vi tar en liten sked här. Ta så. Mm. Hur fan vad god. Vad god. Räkon då, räkon. Det är någon som ser mig, men... Ja, men hon håller på att käka det. Jag vet inte om hon ser mig, men... Ja. Så, och just nu ser smeten ut så. Oj, förlåt. Ja, så i alla fall. Nu kan du filma lite, tack. Ja, nu har hon stått och käkat lite så. Och nu kan du filma lite smeten så här. Just nu. Ser ut så här. Jättegott. Ja, aj, min arm har typ kramp. Ja, men jag då. Nu tycker jag vi hoppas vi har muffinsformat. Här har vi. Den här är bäst. Wow, vi ska ha mer. Ja, sådana här tar vi. Sådana här tar vi i sån här plast. Nej, vet du vad vi glömde? Oh my god, det där var farligt. Nu var det varmt, varmt allt. Vi glömde ju det här. Det kunde börja brinna. Men, oh my god. I alla fall, vi ska blått. Ja, nu ska vi ta, vet du, sån här, jag har en dag i hjärtat. Blå upp bakplåtskapen. Ja, aj, den var varmt. Nödrans. Det blir jättevarmt. Så. Så, och så. Vad är klockan? Nu gör och nu tänker jag att vi lägger ut de här muffinsformarna här. Filmar du här. Ja,
fin blå. Mm. Hela blå. Ja, hummus kan vara. Det blir då 8 formar. 8 muffins. Nu kommer det bli lite över. Ja, det var jättevarmt. Ja. Alltså jag såg hungrig. Ja, och nu tänker jag vi börjar hälla i den här smeten i. Själva. Kan vi inte sätta den då? Någonstans typ jag. Mm. Gillar du inte det? Jo, men jag fick se det här i munnen. Jaha. Yes. Och du kan nog ställa den här. Det är bara för jag är rädd man inte ser. Jag kan kolla om man ser. Man ser dig om du står där. Yes. Då ser man dig. Och nu ska vi hälla i lite smet. Då. Tänker jag. Med piper i. Det är fett. Den står. Jag kan stå och kolla så att det blir bra. Mm. Yes. Ser man? Det är jättebra. Bra. Med hela bunken också. Ja, så då börjar vi. Nu har vi börjat hälla i allt. All smet. Och när man har så här pappergrejer, då kan man ta 2 lager. Pappergrejerna. Ja, för det annars blir det så då sjunker de så här ut och så här. Mm, och det blir ganska bra då. Mm. Men de här plast kan man väl diska? Ja. Men då slänger man inte. Då sparar man på miljön kanske? Mm. Nej, jag har inte koll på sånt här. Jo, det gör man. Gör man det? Mm. Ja, men det gör slänger man. Slänger man. Mm. Ja, och. Ah, men det var varm. Jag vet. Med den blåa. Just nu så håller vi på att få ut dem och igga. Den här kommer bli väldigt lång den här videon. Den är redan 22 minuter. Nej! Oj, förlåt att den blir så lång, men jag tycker det blir kul med långa videos. Mm. Hoppas jag i alla fall. Det är den här videon också. Gå in och följ mig och glimra på YouTube också. Den heter Julia Vatterberg. Ser man. Jag står här bak och kollar. Så att det blir bra. Vet man väl inte direkt ta sig. Då vill inte se av hur. Och så kan man lägga om man vill flodsocker på i slutet. Om man vill. Mm. Alltså när de har blivit klara. Det är faktiskt ganska gott när jag har varit utifrån nu. Men kan man bara så här. Lägga på lite bär kanske. Och lite så här flodsocker. Så här med där. Nej, men ni vet tepåsar där man kan lägga om en sån te som är såhär. Såna här. Ja. Så man bara, jag kan inte så här. Just det, så. Mm. Och så man bara. Så jag tror inte att man kommer bli svinagod. Ja. Nej, jag är inte så förtjust i att klara det. Men nu kan vi ju äta lite bara. Ska jag äta? Om du vill. Mm-hmm. Och jag tycker väl lägga in dem nu. Men nu kan du vilja filma. Mm. Får du så här filma när jag lägger in dem. Men. Alltså jag kommer tappa den, vad fan. För den är så tung med. Ja. Jag låter det. Ah. Kan du öppna ugnen? Och där var den i. Och hur länge står det? 15 minuter. Hur vet du det? Jag vet inte, men kanske inte på de där, men annars är det 15 minuter. Nej, 12 minuter. Ja. Jag kände sockret. Mm. Och
avslutar vloggen nu. Mm. Och så likea om ni tyckte det var bra och ge mig en kommentar och prenumerera. Tack så mycket. Puss puss alla mina.